Nu är det ju 2 år sedan då som vi körde igång. Sen dess har det ju bara ticka på. Nu har vi samlat typ 20 av de fetaste artisterna vi har här uppe i norr för att fira det här. Sen avslutar vi kvällen med en fet jävla freestyle session där alla är välkomna upp. Och det bästa av allt, det är helt gratis. Vi ses väl. Thank you.